Med 250 miljoner svenska kronor skulle IOM kunna fortsätta arbetet med kvinnors rättigheter, möjlighet till arbete och försörjning. Bara i Indien skulle vi kunna lyfta 4 miljoner kvinnor ur fattigdom. Jag tycker det är viktigt att se skatteavdrag på gåvor som en drivkraft för det personliga engagemanget. Det är någonting som positivt påverkar människors vilja att ge. Och det i sin tur ger oss ännu bättre möjligheter att verkligen göra nytta. IOM jobbar världen över för att stötta utsatta människor och ge dem handlingskraft. Det handlar om kvinnors rättigheter. Det handlar också om barn med intellektuella funktionsnedsättningar. I Sverige jobbar vi med att skapa trygghet för flyktingbarn. Det är viktigt att du är med och stöttar vår kampanj. Din underskrift behövs. Tack för ditt stöd.